Jag kommer från TV4. Vi håller på att göra ett reportage om det här nya dödsknarket. Känner ni till det? Dödsknarket? Vad är det efter om du säger namn? Rejv. Som de har på rejvfester. Ja, det kan förekomma på en rejvfest. Liksom. Mm-hmm. Ja. Vad heter det då? Det är ett sammantaget namn kan man säga som polisen använder för den narkotika som flanerar väldigt mycket just nu uppe i Gävletrakten. Mm-hmm. Där man har så kallade dödsknarksfester. Mm-hmm. Ja. Och jag har faktiskt med mig lite av det här. Det ser ju helt oskyldigt ut. Det är som godiskarameller. Ja, visst gör det det? Visst gör det det? Mm-hmm. Vad heter de där tabletterna? MC-tabletter. Ja, visst ser det ut som det? Mm-hmm. Ja. Vet ni vad det kostar? En sån här liten tablett. Ja, jag skulle väl tippa en 1000-lapp. Ja, du är inte långt ifrån. 1200 kronor har jag betalt för per styck för de här. Ja. Och det ser ju ut som helt vanligt godis. Mm. Skulle du vilja prova en sån Nej. Här? Nej. Inte? Nej, låt oss prova. Nej, ja. Alltså man blir ju lite lurvig i huvudet tydligen. Ja. Det får nog vara för min del. Det måste väl vara starkare saker än bara lite lummigt. Ja, man blir ju alltså, det där har en långvarig effekt alltså, att man till slut kanske klär av sig eller så. Vill du hålla i mikrofonen så ska jag bara trycka i mig. Nej. Det skojar jag här med mig. Nu får du hålla i mig. Nej, det gör jag inte. Han går. Alltså, här är nog bluff. Det är inte sant. För det, jag tror absolut att det blir dödsknarket. Prova aldrig det där hemma.